Vi befinner oss nu i stadsparken i Hedemora, Sveaparken. I bakgrunden ser vi ett vitt hus, Hedemora gamla tingshus. Och i sluttningen ner från tingshus och hitåt så låg det sommaren för 68 år sedan en byggnad som såg ut ungefär så här. Den revs redan efter några månader. Och varför det då? Jo, sommaren 1946 så firade Hedemora sitt 500-årsjubileum med en stor utställning. Under en sommarmånad så var det 186 000 besökare här. Huset vi talar om, det är alltså Alvar Aaltos gamla utställningspaviljong. Alvar Aalto kom ju hit till Sverige i början på 40-talet för att han skulle göra jobb åt Jonsson-koncernen i Avesta. Och då lärde han känna Ernst Sund som var aktiv på trakten här som byggmästare. De startade ett samarbete och det resulterade i att Aalto startade en fabrik här i stan. Artek som tillverkade möbler som han hade designat. Och de här möblerna ställdes ut i den här paviljongen då den här sommaren. Och vi ska nu förflytta oss upp, för det här var ju baksidan på paviljongen vi såg. Vi ska förflytta oss upp på gatan här vid tingshuset och se hur det såg ut från den vinkeln. Ja, nu har jag förflyttat mig upp för sluttningen och står på den gata som Hedemora stad så framsynt en gång i tiden döpte till Sturegatan, tror det eller ej. Hade nu det här varit sommaren för 68 år sedan, då hade vi haft den här alldeles bakom mig. Alltså Aalto-paviljongens entréplan gick med en landgång från den här gatan rätt ut så man kom in så att säga på övervåningen i paviljongen. Men nu är paviljongen borta som sagt sedan många år. Men den har uppstått igen faktiskt i skala 1-45. Och jag tror att vi ska ta och titta lite grann på hur denna minivariant av Alvar Aaltos utställningspaviljong från 1946 ser ut. Den ideella föreningen Hantverk och design i Hedemora har tagit som sin uppgift bland annat att forska och synliggöra Alvar Aaltos verksamhet i Hedemora på 40-talet. Alvar Aalto startade i fabriken Artek då, där han tillverkade sin egen designade möbler. Och föreningen Hantverk och design har givit ut en bok här, Aalto och Artek i Hedemora, en mycket läsvärd publikation. Under åren så har föreningen också samlat på sig en del Artek-möbler. Och nu planerar man att försöka samla dem här i en utställningslokal där man kan visa upp dem för Hedemoraborna och även för andra förstås. I samband med det så vill man också ha en modell av Aaltos utställningspaviljong från sommaren 1946. Och då kontaktade man mig och bad mig hjälpa till. Och man hade vissa specifikationer vad som skulle uppfyllas på den här modellen. Det skulle inte bara vara huset så att säga, utan det skulle vara ett diorama med lite omgivningar med, för att ge mera liv åt det hela med bilar och människor och sånt. Sen skulle det vara i större skala än vanligt. Jag brukar bygga 1-87, men där skulle man ha i skala 1-45 så att man skulle kunna göra vissa speciella finesser med den som vi strax ska se. Man ville att modellen skulle ha avlyftbart tak så att man skulle kunna se inredningen i den hela i huset. Och därav då att man bygger en lite större skala än vad jag vanligtvis bygger. Så jag har ordnat så att taket går att lyfta av.
inne i modellen här. Det första som besökarna såg när de kom in genom porten här, det var en mycket dekorativ takbalk. Den måste vi ta bort nu för att kunna titta vidare. När folk kom in här så kom de in på Ernst Sunds våning så att säga. Byggmästaren, Aaltos vän. Det är han som har byggt det här paviljongen då enligt Aaltos ritning. Han hade en utställning här på entréplanet om sin verksamhet med affischer och lite grejer och så. Men mitt i golvet här så fanns det en öppning. Och där kunde betraktarna stå och titta ner på bottenvåningen. För där hade man ställt i ordning en tvårummare möblerad med Aaltos möbler från Artek. Nu kan man även lyfta bort övervåningen här och titta ner i undervåningen. Och här nere har nu medlemmarna i Hantverk och Design i Hedemora bestämt sig för att de ska försöka tillverka små möbler i skala 1-45 då och möblera den här nedervåningen med. För att kunna visa besökarna riktigt hur det såg ut en gång i tiden. Nu hoppas vi bara då att det löser sig med en utställningslokal för föreningen Hantverk och Design. Så att man kan visa upp sina grejer och den här modellen i den lokalen någon gång framöver. Ja, vi står vid den byggnad där Aaltomöblerna slussades ut under 10 år här i Hedemora. För det här var lagret. Och den här fabriken kom ju till därför att man skulle förse den marknaden i USA med möbler. Och här tillverkades möbler i 10 år. Det har diskuterats om den här lagerbyggnaden är ritad av Aalto eller inte. Och jag har en bok här som handlar om Aalto i Sverige. Och där så skriver Eva Rydberg så här. Aalto kan ha medverkat vid utformningen, för fönstren i den här byggnaden sitter i fasadliv utan karmar och är fasta så när som på en öppningsbar del. En effektiv lösning som också ger byggnaden en medveten karaktär. Aalto ritade åtskilliga fabriksbyggnader och den här byggnaden och fönsterlösningen påminner starkt om bland annat Tapella och sågverk i Inkeroinen. Dessutom är det så här att när vi hade utställningen 2006 i Hedemora verkstäders lokaler så kom det en man som hade jobbat på en Sunds ritkontor och han sa: jag vet att byggnaden är ritad utav Aalto, för när jag satt med ritningen framför sig så knackade någon på mig på axeln och jag vände mig om, var det Alvar Aalto, och då höjde han fingret och sa: du ändrar inte ett streck på min ritning. Och de som har jobbat här i Artek-fabriken, de säger också att de tror att han har haft ett finger med när det gällde även de andra byggnaderna. För här var det fönster på taken och det var väldigt ovanligt på den tiden. Och Alvar Aalto, han var ju specialist på ljusinsläpp. Det var ju många arkitekter på den tiden som var där. Här tänker vi göra en visningslokal. Och för Aalto då, och för Artek-möbler och för hela produktionen som fanns här på Artek. För först då jobbade man ju med möbler i 10 år och sen gjorde man köksinredningar i 10 år, så att allt kommer med. Och det här projektet är finansierat. Men tyvärr så har det blivit lite förseningar med tillträdet här, så vi får inte komma in förrän den 1 november. Men vi har duktigt folk i våran förening, så den sista november då är nog visningslokalen klar. Visningslokalen, det är ju som det låter, en visningslokal öppen för grupper som beställer guidad visning här och ingenting annat. Det kommer inte att vara beställda öppettider.